Alexander gjorde istället. Färjestad fortsatte att styra och skulle få utdelning även i andra. I runden jobbade Milan Gulas fram pucken till Magnus Nygren som ett rappt skott hittade luckan bland Gistets benskydd. Bortalaget hade det tufft i den andra, mot ett ständigt pressande till några farliga målchanser, vilket bäddade för att hemmalaget kunde utöka sin ledning och stänga matchen. Magnus Nygren med sitt andra mål. Med mindre än 5 minuter kvar skedde denna ytterst märkliga situation.